Oliver Gerke har hunnit vara nu typ en vecka i Luleå. Först och främst välkommen upp till Norrbotten. Tack så mycket. Första intryck av nya hemstan? Ja, ganska bra. Inte så kallt. Nej, jag skojar. Nej, men det är väldigt kul faktiskt. Det känns väldigt bra. Hela veckan har varit bra med träning och så vidare. Men fantastiskt gäng, så att det känns jättebra än så länge. Berätta, vad har fokus på träning varit nu här i början? Ja, mestadels så bara liksom jobba hårt. Se till att man verkligen är i säsongsfas. Liksom. Så vi tränar hårt, vi springer mycket, vi lyfter mycket. Så vi verkligen är redo sen när säsongen börjar. Och idag var första träningen med alla gubbar på plats. Går det att säga någonting om vad det här kommer vara för typ av lag? Jag tror att om man är ett BC Luleå-fan ska man nog vara glad. Det känns väldigt bra. Vi har många spelare som kan och sen så har vi många unga som kommer lära sig väldigt mycket och vara med. Men som är väldigt duktiga och talangfulla. Så att det kommer bli ett väldigt, väldigt bra gäng och det är väldigt, väldigt bra lagkänsla än så länge. För din egen del, kan du berätta lite om tankeprocessen när du valde att signa med oss? Nej, men det är ingen hemlighet att jag vill spela i Luleå ett bra tag. Jag tycker det är en fantastisk klubb, inte bara för att jag är född här då, men man tittar utifrån så är det, man skött allt väldigt fint och så vidare med både spelare som har varit här, som man har hört. Men dessutom så, som sagt då, så är faktiskt truppen och den planen som nu gick i lås med alla spelare som man ville ha här, den här truppen är speciell och jag är väldigt glad att få vara med och spela med dem. Det är en MVP i Gustav och då Jonte som också var uppe och snackade med att han var en fantastisk PG, och sen är det en massa amerikaner nu som har blivit duktiga och andra spelare, så att inte bara klubben men framförallt gänget som är här, det lockar väldigt, väldigt mycket och jag är glad att jag får vara en del av det. Och på fredag är det dags redan för första försäsongsmatchen. Hur laddade du inför den? Det kommer kännas väldigt kul. Jag har inte spelat matchen sista mars ungefär, så jag är rätt sugen på att spela någonting. Dessutom så är det väldigt kul nu när alla grabbar är här. Då liksom en vecka nu av rejäl träning och kunna jobba ihop sig. Det ska bli väldigt, väldigt kul att se. Och ja, få springa av sig lite. Men jag tror att vi alla som både spelar och alla fans som kommer att kolla sen är väldigt taggade på att säsongen ska börja. Och det är ju matcherna vi alla är här för. Så att jag är väldigt taggad. Och till sist då, i sommar var du med landslaget, blev uttagen för första gången i A-landslaget och fick åka med och spela lite OS-kvalmatcher. Berätta om hela den upplevelsen. Jag är så fantastiskt stolt över mig själv och jag är otroligt tacksam över den chansen som jag fick. Att spela landslaget har varit min dröm sedan jag var, ja, jag vet inte hur liten som helst. Det är det största man kan göra för sitt land och när jag fick samtalet så var det ett självklart ja för mig. Och även om vissa spelar mer och andra spelar mindre så är det en fantastisk lärdom att få med och se hur det fungerar. Man kan lära sig mycket och ta med sig det till nästa. Och sen är det en otroligt cool upplevelse att bara liksom få liksom stå där och bara att liksom få stå och sjunga nationalsången när den väl drar igång. Det är en fantastisk känsla. Speciellt den sista matchen vi hade mot Turkiet när vi möter liksom en världnation som alla står och buar oss när vi springer in. Och det är en fantastisk känsla och väldigt kul. Tack ska du ha. Välkommen till Luleå. Tack.